Fan, kunde du spy? Hur fan kan du spy? Du har ju inte druckit något. Jag står nu här och dolkspyr från en varv. Vi har druckit lika mycket, men jag mår bra. Och han spyr från en varv. Och vi går tillbaka till för länge sedan då världen var liten och människoliv var korta och befolkningen var liten. Såg det ut så här då? Är frågan. Ja, vi går tillbaka många år. Såg det ut så här då? Vad håller du på med? Jag vet inte.